Tjenare alla tubare och följare och icke-följare. Jag ska bara ta en sak. Oj. Det var några dammkorn på golvet. Ja, ja, det är jag igen. Ja, alltså ni tycker ju att det var en jävla tjatröv att vara på tuben hela tiden. Vad i helvete, har han inget annat att göra eller på de frågorna? Nej, det är faktiskt så att jag har inget annat att göra. Jag saknar er så mycket så att jag är tvungen att hålla kontakten med er. Ja, det är bara så. Det är väl lite fel idé, eller? Jag tycker att det är fel att kolla på min fina Christers hatt, en och sådant tre. Fantastiska hattar alltså. Fy fan vad jag gillar dem här. Och jag gillar er också. Så inne i bomben mycket. Och jag sa det i en tidigare video. Det är, alltså jag har ju aldrig... Jag ska bara rätta till en sak till. Jag har aldrig i mitt liv haft en familj som man kan säga värd namnet familj. Jag har aldrig haft det. Jag är uppväxt omodern med min mamma och pappa. Tre syskon. Jag var det svarta fåret i familjen. Har alltid varit och kommer alltid förbli det. Nu är min mamma och pappa döda. Men jag var som sagt var det svarta fåret i familjen. Jag var den som åkte på foster. Först på barnhem. Först hamnade jag på Vitsjöns barnhem och sen hamnade jag på Kullens barnhem i Stenkullen. Därifrån direkt pang och rätt ner till Skåne till fosterhem på en bondgård. Som jag var i 5 år. Till jag var 15 år innan jag kom hem igen. Som jag sa, jag har aldrig känt att jag har haft en familj. Alltså, när man hör människor prata om. Ja, ni får ursäkta mig, det är lite jobbigt. Men när folk pratar om att min familj betyder allt för mig, min familj. Och jag vill hem till min familj. En familj, det är ju någonting väldigt viktigt och gemenskap och som man älskar. Jag har aldrig haft den här kärleksfulla familjen. Jag har aldrig haft det. Jag har aldrig fått uppleva det att jag betydde någonting utan tvärtom. Jag var väl en belastning egentligen bara för jag var så vild. Jag var vild, jag var högt och lågt och men fan, jag har både ADHD och DH och allt vad det nu heter. Så att jag har aldrig upplevt det. Aldrig känt den känslan att jag har... Och det märkliga är också att jag av 4 syskon var det alltid jag som hamnade på koloni till exempel på somrarna. Då skickade de iväg mig på koloni. Mina andra syskon hamnade aldrig där. Det var bara jag. Och det är inte att undra på att jag har blivit som jag har blivit. För jag var lite revolutionär och upprorisk. På många sätt faktiskt. För att jag tycker jag har känt mig orättvist behandlad. Nu sitter inte jag här och hittar på någon jävla snyfthistorie som ni ska tycka synd. Men åh men gud, snackas hastigman i den gruppen. Nej, sluta med det. Det handlar inte om det. Det handlar om verkligheten. Detta är verkligheten. Jag berättar ingenting annat. Och det är inte för att få sympati eller empati. För det här är ju så många år tillbaka så det är redan passerat. Så det finns ingen anledning att hålla på och pjanta med det. Men det finns ju i mitt huvud, min kropp, min själ. Det finns ju och kommer aldrig försvinna så länge jag lever i alla fall och andas. Sen när jag dör så, ja, så vet jag ju inte om du förföljer mig men... Men jag måste säga det att jag är jävligt glad att jag har varit en sån envis person. Jag är envis på, tycker jag själv, på rätt sätt. Jag ger inte upp i första taget, men det är någonting som går emot mig. Det gör jag inte.
Och det är jag evigt tacksam för, att jag har en kämpaglöd. Det har jag, verkligen. Och det har drivit mig väldigt, väldigt långt fram och i livet. Det ska jag säga, absolut. Och jag har aldrig varit rädd för att ta fan i båten och roa i land också. Aldrig. Och jag har gjort det också med människors hjälp också, ska jag säga. Det är inte bara mig själv, utan jag är med tanke på andra människors förståelse och omtanke och hjälp som jag har, som det har gått så bra för mig egentligen. För jag har varit ute på tunn is, väldigt, väldigt tunn is. Men jag har som sagt bara fått hjälp, och det är jag evigt tacksam dessa människor för. Jag kunde ha varit någon helt annanstans än jag sitter idag. Jag kunde ha suttit där och skaka galler istället. Vilket Gud förbjuder. Men livet kan ta oanade vändningar när man minst anar det. Som då det här med besöket jag fick, som jag berättade om. Ja, jag kan bara skratta åt det. Ja, eller det var någon på Facebook som berättade också det om att hennes syskon, eller någon av hennes syskon också hade blivit omhändertagna och skickat på barnen och fostrade dem och allt sånt där. Alltså jag tycker det är så fruktansvärt att göra så mot små barn. Jag förstår inte hur man kan göra det. Det är hänsynslöst bara. Jag begriper inte det. Det är för mig obegripligt. Och jag har själv fem barn. Fem barn med fyra olika kvinnor. Och jag brukar skämtsamt säga så här, att ja, det går där bra att gå på tåget när tåget står till. Men när tåget går, det är inte så jävla lätt att gå av. Och det är ungefär samma sak när jag då, att när man håller på och ökar. Mm. Och jag har ingen kontakt med några av mina barn. Inte någon utav dem. Vi har kommit på kant av olika orsaker. Och ibland tycker jag att det är lite tråkigt. Man skulle kunna prata om det och snacka och lösa det. Men jag känner att jag skiter i det. Jag bryr mig inte om det. De hade de velat ha kontakt med mig, så hade de hört av sig. Men det verkar inte som de vill det. Jag skiter i vilket. Det låter hemskt när jag säger så kanske, men jag gör inte det. Jag bryr mig inte längre. Jag gräver inte ner mig det, utan jag lever mitt liv, mina katter och, som jag säger, det är mina barn. Och de älskar mer än någonting annat. Så att jag älskar naturligtvis mina barn också, oavsett om jag tog kontakt med dem eller inte. För jag är ju ändå deras biologiska pappa, oavsett. Men så är det för många. Och det är många som har tragiska historier bakom sig. Mm. Men därför menar jag det när jag pratade om tuben här nu då. Jag sa ju i en tidigare video att det känns som att jag har fått en enormt stor familj genom tuben. Och det känner jag. Jag känner det. Alltså det är något så otroligt som jag aldrig har känt förut. Så aldrig har känt det. Alltså man träffar ju inte er, jag ser inte er mer än på tuben, kommentarer och så. Men den känslan ändå man får av detta, det är obeskrivligt. Man behöver inte kunna ta på allting och känna på allting eller se. Nej. Utan man känner den värmen, enorma vänskapen och gemenskapen. Fantastiskt, ja. Gott folk, jag ska inte trötta ut er mer för denna stund. Det kommer säkert fler stunder, men ja, kanske då, det vet man inte. Ja, det är inget hot, det är ett löfte. Nej, det är inget löfte, men det är inget hot heller. Vi får se vad som händer. Ni får det så bra allihopa. Vi hörs och syns. Tjingeling. Så pling.